i den här sporten där man får byta som man vill. Kanske då för självkänslan att vara med i startuppställningen. Här blir det läge och här blir det mål. Och här blir det mål av Isak Karlsson som... Ja, hur gick det där till, Alexander? Jag hade en kameraman framför mig. Ja, det är ju en fantastisk genomskärare som... Jag ser inte vem det var. AIK. Ja, finurligt och fint av Örlund. Och så hittar han Karlsson. Och det är 2-0 för AIK. Isak Karlsson, mina damer och herrar, pojkar och flickor. Vilket mål och Robin Örlunds prestation innan. Herregud. Här kommer straffen. Här kommer målet. 3-0. Jesper Wornum är det som gör det. Ja, Wornum igen då. För sitt andra. Ja, han bara piskar till. Han är ju lite av expert på att skjuta Jesper Wornum. Och där tror jag, där har man en... Den bollen går i målen där, va? Tycker det ser så ut. Och jag har faktiskt rätt den här gången. Hörnmål AIK och det står 5-0 nu. Kanske att Villa är bäst ändå, men det känns ju ändå som att några har rustat upp och utmanar. Här kommer Örlund. Knackar in den där. 6-0, Robin Örlund.